Hei allihopa! Idag är det 6 december och idag ska vi få lära oss hur man kan göra ett sånt här paket för att hänga i julgranen. Och för att göra det här behövs 43 stycken röda gummiband och 47 stycken gröna. Ni behöver också ett snöre för att kunna hänga det. Sen behöver ni en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi börjar med att vi ska ta bort den här mitten. Så vi kan vända på den. Så kan vi ta vår krok. Och så drar vi loss den här stora blå. Så vi kan ta väck den. Och sen så kan vi ta liksom och trycka här på båda sidorna. Så brukar den lossna jättebra. Så, och så tar vi bort den. Vi börjar räkna här, så 1, 2, 3, 4 och 5. Och där tar vi nu 2 stycken röda och sätter. Sen tar vi 2 röda till. Sen tar vi 2 gröna. Oj. 2 röda. Och sen så tar vi 2 röda och sätter här. Dra lite, gör ett kryss och sätt på så att de blir dubbel. Och så går vi ner här med kroken. Går ner här. Dra ut. Ta de 2 röda där nere. Dra dem upp och dra dit. Sen tar ni de 2 gröna här och dra dit. De 2 röda här. Och de 2 röda här. Och så trycker vi ner. Sen tar vi 2 röda här. Rakt över. 2 stycken röda till. Här. Rakt över. Sen tar vi 2 stycken gröna. 2 röda. Så 2 gummiband hela tiden. Och 2 röda. Tar vi vår krok. Och drar över den här kedjan. Så den kommer över till mitten. Så. Och så trycker vi ner det ända till botten. Sen tar vi en röd. Och sätter över allihopa. Och sen tar vi 2 stycken röda. Sätter rakt över. 2 stycken röda. Här tar vi 2 gröna. Två röda. Och 2 röda. Och så drar vi över den röda, den här långa. Det är liksom detta som gör att allting håller ihop sig. Sen tar vi kroken. Så ser ni här är 2 gummiband uppe och 2 gummiband nere. Då tar vi kroken och tar de 2 här nere och drar dem upp. Samma sak på denna sidan. 2 uppe och 2 nere. Då tar vi de 2 där nere och drar upp. Så gör vi så på alla nu. Så man tar de 2 som är längst ner och dra dem upp. Så, och så trycker vi ner. Sen nu tar vi en grön. Och den tar vi och sätter över alla. Och sen så ska det bara vara gröna här nu. Så 2 gröna hela tiden. Och så tar vi över den här gröna. Så den hamnar i mitten. Och så tar vi vår krok. Och tar de 2 som är längst under. Och drar dem över.
tänk på att ni tar de som är längst under, så ni inte tar de längst uppe. För då så går det lite sönder. Och det är inte så bra. Eller det är inte så kul heller. Så. Ja, så trycker vi ner. Och nu tar vi en röd. Och sätter på alla. Så nu är det samma. Så röd, röd. Och så grön i mitten. Och röd, och röd. Så två röda. Vi sätter här. Oj. Två röda. Två gröna. Två röda. Och två röda. Och så drar vi över den här långa röda. Tar vi vår krok. Och tar de två som är längst under. Och drar dem upp. Och så trycker vi ner. Tar vi en röd. Drar över alla. Och så gör vi samma igen. Röda, röda, gröna, röda och röda. Och två stycken hela tiden. Och så tar vi det röda här nere och drar det till mitten. Tar vi vår krok och tar de två längst under och drar dem över. Och så trycker vi ner. Och nu ska det vara gröna. Då tar vi en grön. Och sätter på alla. Och så är det två gröna på allihopa nu. Så tänk på att ta två stycken. Så ni inte tar en. Utan det ska vara två stycken. Och så drar vi över den gröna. Tar vi vår krok och drar över de två röda som är längst ner. Och här är det ju de två gröna. Eftersom här i mitten är det bara grönt. Och här är det röd. Och de röda. Så man tar de två längst ner. Och så trycker vi ner. Och nu så ska vi ta bort här i mitten. Så då tar vi, och så kan vi dela på de här. Så en är uppe och en är nere. Och samma sak här. Och så får man se så att det är rätt, så att det gummibandet är samma. Och det är det. Så tar vi det gummibandet dit och det är dit. Och det gummibandet dit. Och det gummibandet dit. Och så trycker vi ner dem. Tar vi en grön. Och så ska vi snöra det tre varv här. Så en. Gör ett kryss. Sätt på. Dra ut. Gör ett kryss. Och sätt på. Detta är det svåraste. Att det ska snöras tre varv. Eller kan ni snöra tre på kroken. Så en. Två, tre. Får de tre. Och så sätter de här på den. Och sen drar med kroken. Och försöker sätta fast. Så. Sen tar ni två gröna. Och sätter här. Två gröna. Och sätter här. Två gröna.
här. Och två gröna här. Sen drar ni över det här som ni snurrade tre varv. Dra över det till mitten. Och samma med detta. Dra över detta till mitten. Sen tar vi de två längst under och drar över. Och de två här längst under och drar över. Och här blir det de tre längst under och drar över. Och de tre här längst under och drar över. Eftersom det är de från mitten här också. Så här är det de tre längst under. Och de tre här längst under. Och de två längst under. Och de två längst under. Sen, nu ska vi bara fästa detta sen är paketet klar. Så då tar vi de två dit. Och de två dit. De här två dit. Och de två dit. Sen tar vi två stycken gummiband. Och sätter här. Och två stycken gummiband. Och sätter dem här. Och sen sätter dem längst nere. Och sen ska vi ta över igen. Så då tar vi de två. Över hit. De två. Över hit. De två. Över hit. Och de två. Över hit. Sen tar ni. De två. Hit. De två. Hit. De två. Hit. Och de två. Hit. Sen går ni ner här. Genom allihopa. Och så tar ni de två här. Som är längst under. Dra dem upp. Och sätt fast där. Gå ner här med hela kroken. Tar ni ett grönt gummiband. Sätter fast det på kroken. Drar du upp genom allihopa. Ut. Och det ni har här på fingret. Sätter ni på. Det här bakom. Drar ni över. Och så fäster ni det. Så det sitter fast. Samma sak här. Gå ner genom alla. Ta de två där. Dra upp. Sätt fast dem här på. Gå ner här med krok. Ta ett grönt gummiband. Det sista. Och dra det upp. Och sätt fast det. Och så tar ni det här och dra över. Och sätt fast. Och så kan ni dra av. Så här har ni lite ett paket. Och sen så, för de här är lite jobbiga att ha, ja. Så kan ni bara gömma dem här inne. Göm dem lite hur ni vill. Jag är inte så bra på att gömma mina heller, så att det bara göm dem lite där ni tycker. Typ så här. Och nu då om man vill hänga den i sin julgran. Så tar ni lite så här röd. Så tar ni hur lång ni vill ha. Jag typ tar här. Så klipper ni där. Och sen så. Den där kanske blev lite lång. Ja, men så ska man knyta ihop här då. Och jag kan inte den knuten. Jag ska gå och fråga personalen. Men man kan ju såklart knyta hur man vill. Men om jag får hjälp att knyta så ses vi sen. Så, nu har jag fått hjälp att knyta den här knuten. Och då så klipper man av den. Alltså barnsize är inte jättelätt ibland att klippa med. Den här är rätt slö. Så. Och så ska se om man så det håller och det håller. Tar man figuren. Och så tänker man bara, ja men här är bra att hänga den här i mitten, ja. Så man tar kroken genom här. Tar snöret. Sätter på kroken. Knuten här borta. Drar igenom. Sen ska det här snöret igenom här. Så knuten kommer här nere. Så kan man hänga den i sin julgran.
Nu har ni fått lära er hur man gör ett sånt här paket. Och jag hoppas att ert blev lika fint som mitt. Och dagens fråga kommer från Felicia Jonsson som undrar, vad får du all inspiration av? Och det är en bra fråga. Men nästan, eller rätt mycket kommer från er faktiskt. För ni skriver så mycket i kommentarerna vad ni önskar och vad ni vill se. Så det är faktiskt rätt mycket från er allihopa. För jag försöker göra allt ni önskar. Men jag vet en sak jag får mycket av. Och som jag har sagt hela tiden, jag kan inte göra till alla mobiler. För att det, ni skriver hela tiden, kan ni göra mobilskal till den mobilen, till den mobilen. Och alltså, jag skulle gärna vilja, men jag kan inte. Så snälla sluta skriva om alla mobilskal jag ska göra. För att jag kan inte göra till alla. Alltså jag ångrar nästan ibland att jag började att göra till iPhone 4 och iPhone 5. För att efter det jag har fått så mycket att jag ska göra till alla mobiler. Och det, jag kan verkligen inte det. Men i alla fall, all information får jag liksom från er. För att det är ni som liksom kommer med idéer. Det är ni som kommer med, bara kan du inte göra det här? Kan du inte göra det här? Och ja, det är väl från er jag får det. Och sen så, det jag inte får från er får jag från min hjärna. Så, men min pappa har också varit med och sagt någonting. Och ibland när jag inte har någonting alls så går jag och frågar personalen här på villan. Och då säger de någonting. Så att, ja, jag får från allihopa. Men jag hoppas att du blev nöjd med svaret. Och jag hoppas att ni tycker om videon med paketet. Så ses vi imorgon igen. Ha ett bra liv. Hej då!